här flygplanet, en Cessna 140 från 1947, den fick vi då köpa 2002. Och det har varit en experimentalklassad maskin, så det innebär att när man då har lärt sig hur man ska göra naturligtvis, så får man mecka själv med. För mig är ju då flygning min hobby. Sen har jag andra män, kvinnor, andra hobbies. Vad det handlar om är då att man funderar på hur kan jag kanske ta med mig någon som inte har chans annars att känna på de här sakerna. Hur det är att flyga, hur kan man bygga ett flygplan, kan jag själv bli pilot? Unga tjejer och killar, de måste ju få drömma någonstans ifrån. Men någon annan kanske har en båt. Och att man helt enkelt öppnar upp. Alltså jag brukar säga så här att allt det barnen behöver finns redan. Till och med papperna finns, fast de inte syns. Så är det ju en spårhjulsmaskin då, som är lite svårare i start och landning än andra vanliga maskiner. Men den väcker lite uppmärksamhet just för att den är så gammal också. Motorn till exempel är från 50-talet och som sagt från 47 då, hela maskin. Det finns så mycket, vi har så mycket. Det gäller bara att vi liksom hittar metoder och ett sätt och en förståelse så att vi öppnar upp det vi har, så att den här ensamma mamman med sitt barn kan vara med på någonting roligt då, som vi håller på med. Så jag har tagit med mig några av våra barn då, upp och flugit och så här. Och det är ju för mig då alldagligt nästan, men för dem är ju det stora upplevelser, alltså som utvidgar deras horisonter. Då. De börjar få drömmar, de får motivering, de inser att det kan bli någonting med mig, de får testa att styra. Nej, ja, det ska inte vara så, de blir ju insekten. Nu har de blivit några. Det jag försöker göra, det är inte välgörenhet. Och det har ingenting med någon egen godhet på det där vanliga sättet att göra, utan det är bara en helt naturlig utveckling. Nämligen att tills jag var 15 år, då behövde jag människor som stödde mig. Några poliskonstaplar som såg mellan fingrarna när jag bar mig dumt åt, som trodde på mig i alla fall, fast när jag borde ha fått bli straffad. Alla såna här saker. Min chef på den tiden, han såg mellan fingrarna många gånger. Jag borde fått sparken, men han trodde på mig också. Jag bättrade mig då liksom. Jag fick mina chanser och jag tog dem också. Nu är jag i ett läge där jag kanske kan ge någon annan en chans. Tro mer än vad man ser så att säga. För att den här människan ändå är värdefull, även om de gör en massa tokerier. Och en gång så kommer jag komma i ett läge där jag behöver hjälp igen. Vem ska hjälpa mig då? Tyska säger, har man ett ordspråk att nej, det finns inte, för det får inte finnas. Och då underförstått att folk helt enkelt inte kan hantera det. För att, och det är så med barnen i Europa idag. Folk kan inte hantera det, alltså allmänt sett. Och ingen vill få den här stämpeln på sig att vara moralisk. Men det är ändå det som man måste bli. Kanske med ett annat uttryck, jag vet inte.